Aj, aj, aj. Tar du bara lite yoghurt som ett utmärkt pH-värde? Ja, det är acidofilus och bifilus här. Vi kan smeka in. Aj, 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 aj. Nej, den har stått för länge i kylskåpet. Det kan... Ja, nu kommer flugorna här. Jo, det är ju så att gammal yoghurt tar till sig hästflugan, eller så kallad nötflugan. Men tar du bara en vanlig gammal tidning, till exempel Aftonbladets söndagsbilaga. Nu är det ju så att flugorna har olika många facettögon. Då gäller det att sikta mitt emellan ögonen. Så om ni ser den där, så drar den till. Aj, aj, aj. Man kan ju lika gärna använda vanliga insektsmedel. Till exempel Mosquito Megadeth heter denna. Tänk bara på att aldrig spraya direkt på hud och kläder innan du börjar få äta. Aj, aj, aj. Ja. Då är det bara att ta med och yoghurt. Acidofilus och bifilus. Vi får ta ett tittabrev istället. Vi får ta vad som helst här. Hej Bertil, många tjejer tror att vi killar gillar radioaktiv gröt och inte gillar... Ja, nu passar det i galoscherna. Fråga Bertil. Kan du vänta lite grann? Aj. Ja, hallå? Ja. Nej, hon svimmade här. Nej, vi får nog bryta här nu.